Johanna Berg heter jag, jobbar på Riksantikvarieämbetet och jag ska dra lite snabbt bara hur vi har hanterat de restriktioner och de upplevda restriktioner som finns kring informationsmaterial som vi äger själva. Som Karin sa så samlar vi ju data från många olika informationsförvaltare att förmedla till Europeana bland annat. Men det som jag pratar om nu handlar bara om våra egna resurser, alltså de data som vi förvaltar. Och Riksantikvarieämbetet förvaltar ju massor med data som är helt fria. Alla data om fornminnen och skyddad bebyggelse, arkivdata och massa bibliotekskataloger och så. De är ju helt fria, så de är inget problem. Men i våra register har vi också 2 miljoner fotografier ungefär. Och där uppstår ju då lite andra typer av bekymmer. Så. Och om man är en central statlig myndighet som vi är och tänker att man vill jobba på ett friare sätt, så är man ju tvungen att hantera några centrala frågor. Och den första och viktigaste frågan är hur man vill att det ska vara. Alla som har sån här information har ju uppdrag från sina huvudmän att de ska göra vissa saker och sådär. Men det finns fortfarande ett stort tolkningsutrymme och varje myndighet måste själv ta ställning till vad man tycker är ett önskvärt läge. Och i vårt fall är det då så att Riksantikvarieämbetet har bestämt sig för att vi vill att alla våra data ska vara så fritt tillgängliga som möjligt för alla, så enkelt och öppet och gratis som bara är möjligt. Och det underlättar ju att myndigheterna har bestämt sig för det. Vår verksledning har stått bakom det hela vägen och det har varit helt avgörande för att vi har kommit så långt som vi har gjort idag. Sen när man har bestämt sig för vad man vill så måste man ju kolla på vad som är tekniskt möjligt. Och då är det ju i mestadels så att tekniken är inget problem. Tekniken kan göra allting som vi vill att den ska göra. Den är inget bekymmer. En del, de omöjliga sakerna kostar lite mer än de andra, men det går att lösa. Och när man har tagit ställning till det så måste man titta på vad man vågar göra. Och då kommer man in på juridiska frågor, då blir det genast lite mer komplicerat. Men inte riktigt så komplicerat som man tror ändå. Och då finns det två lagar som brukar dyka upp när man pratar om såna här saker. Och det första är personuppgiftslagen, PUL. Och PUL kan vara ett problem om man har mycket persondata som rör integritetskänsliga saker, som handlar om enskilda personers politiska övertygelser eller brottslighet eller sexuella läggning, och om man listar de här som radioislam eller så för att samla underlag för att trakassera och utpressa människor och så. Men det är ju inte sånt som offentliga myndigheter jobbar med. I Riksantikvarieämbetets fall är det också så att vi har nästan inga persondata. Vi har bara data om platser, anläggningar, byggnader, kyrkor och så. Så att PUL är egentligen inget bekymmer för oss. Det finns uppgifter om olika inventerare som har rest runt och om vad fotografer hette och att i det här palatset bondefamiljen bonde kanske och sådär. Men det är ju ingenting som är integritetskänsligt eller kränkande eller personligt känsligt på det sättet. Så det behöver inte bry oss så mycket om. Återstår upphovsrättslagen. Och den är ju lite krångligare, det är den faktiskt. Men den är ändå inte så krånglig som man föreställer sig. Jag tänker att det finns ett slags finns en överdriven skräck för upphovsrättskränkningar som är lite som en fobi, så här, som man är, jag är lite hundrädd. Och det finns ju vissa fall när det är adekvat att vara rädd för vissa hundar. Men i de andra 98% av fallen så är det inte så farligt. Liksom. Det går att öva bort det där och det går att göra någon slags KBT-träning. Om man tar de enklaste och snällaste fallen först där, så kanske man kan vänja till sig lite på så att man kan hantera 95% av alla case. Och sen är det kanske 5% som är omöjliga. Då får man väl lägga dem åt sidan.
I Riksantikvarieämbetets fall är det så att man bestämde sig för att titta lite närmare på hur det här ser ut. Och jag kom till myndigheten hösten 2009 för att göra ett underlag om hur vi ska hantera våra egna informationsresurser då för att kunna göra dem tillgängliga via webben. Jag skrev en rapport som heter Fritt fram, som finns att hämta på nätet, bland annat på hackforeurope.se, och som då försöker gå igenom vad myndigheten vill och vad vi ser för hinder och hur vi försöker hantera dem så att vi ska kunna komma framåt i alla fall. Grundprincipen är då att det är viktigt att materialet är så fritt som möjligt, och det är ännu viktigare att det är väldigt tydligt uppmärkt så man vet om det är fritt eller inte. På det underlag som finns i rapporten så har myndigheten antagit en policy för bildpublicering och fattat ett beslut om att vi ska använda Creative Commons-licenser, som jag antar att alla i det här rummet känner till. Annars kan vi köra någon liten kurs här nedanför efter mitt anförande. Och vi har nu en licensieringsgrupp som arbetar med att märka upp de enskilda materialen. För det är ju inte så att bara för att man har formulerat en vision så är man framme, utan det är väldigt, väldigt många saker som ska göras på en konkret operativ nivå för att det här ska, för att visionen ska liksom materialisera sig som verklighet. Men arbete pågår. Det är ett långt arbete, och vi börjar, som jag sa, med de enkla sakerna. Väldigt enkelt är ju att allt material som är producerat av upphovsmän som har varit döda i 70 år är fritt och ska tillgängliggöras fritt. Och med fritt menar vi fritt, helt utan restriktioner, inte för kommersiellt bruk, inget ska manipuleras och sådär, utan om det är fritt så är det fritt. Det börjar vi med. Så vi har äldre fotografier av upphovsmän som var födda kring 1840-50, och de har varit döda jättelänge, så de kan vi publicera utan restriktioner. Och sen får vi väl knapra oss framåt. Vi har också material som vi har köpt av externa fotografer. Vi har betalat för upphovsrätten. Det betyder att vi disponerar upphovsrätten. Det betyder att vi kan tillgängliggöra de materialen också på precis samma sätt. Vi har ju stött på några problem under arbetet. Ett problem är att den tekniska utvecklingen håller sån här överljudshastighet. Och det gör inte vi. Även om vi är en stor myndighet, så det tar lång tid att lösa de här grejerna på en konkret och praktisk nivå. Som involverar många personer som jobbar på olika ställen i organisationen och som ska liksom samordnas så att man får bästa och snabbaste effekten. Det tar lite tid. Det är också så att med det förändrade medielandskapet, och det vet ni mycket bättre än jag, så ökar förväntningarna utanför huset. Så varje gång man gör någonting så får man så här extremt glada tillrop liksom på Twitter. När vi hade antagit den här visionära policyn, liksom, så här hoppas vi att det ska bli, så kom det direkt reaktioner så här: åh vad bra, då har vi tillgång nu till 4 miljoner bilder. Och riktigt så funkar det inte, utan det är som sagt grejer att göra innan det verkligen tar form. Vi har haft en del diskussioner som handlar om hur man ska tolka enskilda Creative Commons-licenser. Om det står ND, som är no derivatives, betyder det att man inte får göra en förstoring av en detalj i en bild? Är det att betrakta som ett derivat, ja eller nej? Sådana saker kan man prata mycket om. Vad menas om det står NC, som är non-commercial? Vad är egentligen kommersiellt? Är det kommersiellt om man säljer för 2 kronor? Eller måste det vara stora pengar för att det ska räknas som kommersiellt? Det kan man diskutera. Man kan också diskutera hur materialen kommer att användas om vi nu släpper dem fria helt utan restriktioner. Vilka är det som kommer att använda dem och till vad då? Och det kan man ju också prata om, men det är väldigt svårt att besvara eftersom vi inte vet det. Och det är en del av poängen. Att vi öppnar de här dörrarna och bjuder in folk att använda materialet precis hur de vill.
Och det kan vara så att de använder det till någonting som vi tycker är fånigt eller dumt eller fel. Men det får vi nog faktiskt försöka leva med. Det finns en... ibland finns det en känsla av att man, liksom, man förlorar kontrollen över hela sin expertis om man hanterar resurserna på det här sättet. Men jag tror inte att man behöver vara orolig för det. Dessutom tror jag inte att det finns någon annan väg. Och ett ytterligare bekymmer som är lite speciellt så här är att vi har väldigt mycket material av okända upphovsmän. Det som man talar om som orfant material. Och där är det så då att enligt lagens bokstav så måste man ta reda på vem upphovsmannen är för att man ska kunna fråga om lov innan man får tillgängliggöra sådana resurser. Och eftersom man inte vet vem upphovsmannen är så är det svårt att fråga honom om lov. Och där har vi kommit fram till att efter dialog med upphovsmannorganisationerna att då kan vi nog strunta i att efterforska upphovsmännen. Vi tillgängliggör materialen och så säger vi att det här materialet vet vi tyvärr inte vem som har producerat. Om du vet det så hör jättegärna av dig till oss så att vi kan ge upphovsmannen credits och ersättning i det fall det kan bli aktuellt. Men om vi ska efterforska alla de här okända upphovsmännen innan vi publicerar så kommer vi aldrig att hinna göra någonting annat. Och vi har jättemycket annat som vi hellre vill ägna oss åt. Så det är ett råd till er andra också. Det är bättre att ta risken och få betala möjligen en liten ersättning till några få upphovsmän än att lägga, jag vet inte, 50 årsverken på att försöka hitta vem som har tagit den här lilla bilden med en segelbåt i förgrunden och sen står det två killar eller om det ena kanske är en tjej framför och det ser ut som det på 40-talet. Det finns liksom inga led. Det går inte att hitta upphovsmännen utan att tillgängliggöra bilden. För då kanske någon känner igen den och säger så här, jo men det där vet jag, det där är ju den där båten som min farbror hade, den hette sig och så. Och så vidare. Så det är ett gott råd. Det andra goda rådet är att när material har blivit fritt en gång, om nu upphovsmannen har varit död så där himla länge, som till exempel Carl Kurman har varit död sedan 1913, då är de bilderna verkligen fria. Och om vi skannar dem eller reprofotograferar dem och tillgängliggör dem digitalt så betyder inte det att det uppstår en ny upphovsrätt. Det finns inte en ny upphovsman bakom skanningsproceduren. Liksom. Utan de bilderna är fria och de ska vara fria även om de blir digitala. Och där tror jag att vi är många kulturinstitutioner som inte är riktigt framme vid min vision ännu. Men jag hoppas att vi jobbar i samma riktning allesammans och sen kommer det bli hur bra som helst.